Vi fortsätter vår resa in i talens värld och ska idag titta på grundpotensform. Och vi har då här fått två stycken tal. Vi har fått talet 59 000 och talet 0,09560. Och vår uppgift är att vi ska skriva den grundpotensform. Och vi ska börja med den här första, 59 000. Och då är det så här, grundpotensform innebär att vi kommer att använda 10 potenser för att beskriva det här talet. Och i grundpotensform så skriver vi det här som en multiplikation. 5,9 gånger 10 upphöjt till, och så räknar vi hur många steg vi har flyttat decimaltecknet. 1, 2, 3, 4 upphöjt till 4. Att det första talet står som 5,9, det är det som avgör att vi kallar det grundpotensform. Att vi inte säger att det här är bara en vanlig 10-potens. Och då är det så här att det som står framför decimaltecknet måste vara från 1 upp till 10. Så att här kan man tänka sig att det står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Men inte fler. Så att vi har bara entalspositionen fylld. Och det får inte stå en nolla där. Sen får det ju stå hur många decimaler som helst. 10-potensen som står här, ja, den talar ju om hur stort talet är. Så att på något sätt, här har vi egentligen våra värdesiffror. 5,9, det är två värdesiffror. 10 upphöjt till 4 talar om storleken, så att det är gånger 10 000. Vi fortsätter med nästa då. Vi ska skriva även det här i grundpotensform. Och då tänker jag oss den här mönstret att första talet, alltså den här faktorn, ska vara från 1 upp till 10, men 10 får det inte vara. Så då blir det 9, alltså vi ser att vi har entalspositionen fylld, 5, 6 och 0. Eftersom det här är en värdesiffra så ska den också med. Gånger 10 upphöjt till. Och så räknar vi, hur har vi flyttat decimaltecknet? Vi har flyttat decimaltecknet 1, 2 steg. Och den här gången något höger. Och det markerar vi genom att skriva minus 2. 10 upphöjt till minus 2 är samma sak som 1/100. Titta, för det står ju 9 på 100-delspositionen, så det låter ju rimligt. Så alltså, grundpotensformen är egentligen en multiplikation. Första faktorn ligger mellan 1 och 10. Får inte vara 10. Och det innebär att vi har entalspositionen fylld och sen har vi decimaler efteråt. Själva 10-potensen här, den talar om storleken på talet. I det här fallet 10 upphöjt till 4, alltså 10 000. Det vill säga vi har flyttat decimaltecknet 1, 2, 3, 4 steg åt vänster i det här talet. I det här fallet så har vi flyttat 1, 2 steg åt höger. Och då blir det minus. Så tänk så här, är det större än 1, då är potensen så att exponenten är större än 1. Har vi ett tal som är mindre än 1, så blir exponenten mindre än 0, alltså negativ.